Tjena mina bröder och systrar, varmt välkomna tillbaka till en helt ny vlogg! Fredag den 20, klockan är 18:42. Woo! Och jag och Melvinator ska på stand-up. Melvinator. Anis de mina. Ey. Anis. Hej Lars. Hallå du. Ajalla. On the road again. Ey. Skål med alkohol. Barnvänligt. Nej, mina videos är inte barnvänliga tyvärr. Nej, jag har ju fått klicka i sådana att det inte är barnvänligt. För när jag klickade i att det var barnvänligt så fick jag bara gula videos. De bara den. Varför att du håller på med snabbt slick och sånt? Ja, snusk och massa svårdomar. Men nu ska vi till teatern och jag punkar på mitt däck. Vi har ju. Ja, vi har ju. Så vi är nästan en cykel. Nästan en cykel. Men jag punkar på mitt däck. Så. Ja. Men det Nej, med cykeln. Ja, nu kör vi här. She'll be away for the most part. She'll screw around for the first few months. She won't laugh at the movie. Kristianstad! Så de började köra sten, sax, påse vem som ska ta notan. Och jag är så dum, jag var full också. Jag bara okej, vi kör. Tack så hemskt mycket. Här för att bringa er mer glädje och skratt. Sveriges rundaste och minst erfarna komiker. Det är som att jag, Claes Malmberg, Edvard Blom och Leif G.W. Persson skulle gå runt och tro att vi är tjocka i flyg. Det är inte som att vi skulle vara, okej, ingen ser det. Potatisgratäng, Östra Göinge och lakritssnappar. Fylle, du är en riktig kille, en riktig sköning, men jag tror att du kommer på Östra Göinge. Jag vet att du tror att det tappar. Det enda du kommer få suga på ikväll är lakritssnappar. Jag svär att han är längst. Innan han kommer käka potatisgratäng. Jag svär att vi är sköna. Och innan du gick hemifrån så rökte du gröna. Ja, det funkar då, eller hur? Lördag den 21. Jag vill bara börja med att säga stort tack till Anis och Atto. Det är första gången jag var på stand-up och det var riktigt roligt. Nu fortsätter ju vloggen här. Jag sitter och kollar fotboll. Sirius AIK. Sirius, stod 2-0 till Sirius efter första halvlek. Och sen på förlängningen så blev det 2-2 i första halvlek. Så nu fortsätter vi att kolla fotboll. Och här är min älskling. Hej! Och i denna vloggen så kommer jag ju också att svara på lite frågor. Så det är ju roligt. Och jag tänkte jag skulle svara på the first question right now, you know. And the first question is: do you want kids in the future? Nej, jag kan inte prata engelska. I'm not going international today. Men vill ha barn i framtiden? Svaret på den är ja, jag vill ha barn i framtiden. Med kvinnan i mitt liv som är i telefonen just nu. När det blir får vi väl se. Inte nu. Men i framtiden så vill jag ha barn med Lisa och jag vill skaffa liksom en familj med Lisa, gifta mig och allt sånt. Så det är självklart vill jag ha barn med henne. Nu börjar snart andra halvlek så ska jag fortsätta kolla på den och sen fortsätter vi med frågorna. Ja, och det är dags att laga lite mat och att sådana attackerar kameran. Så vi ska laga lite mat och svara på nästa fråga. Så vi kör lite schnitzel och pommes. Och jag tänkte att jag skulle svara på
nästa fråga, vilket är: var bor du? Och svaret är: jag bor i Kristianstad. Kristianstad! Aj alla! Gott. Och jag tänkte svara på nästa fråga, vilket är: var jobbar du? Och just nu så är jag timanställd på en bank. Man ska inte skratta när det gör ont, men det lät jätteroligt. Mamma hon har opererat knät, så hon har lite ont i knät. Och Lasse han gick på knät. Men jag ville inte skrika när jag satt och pratade. Som sagt, jag är timanställd på en bank. Sen pluggar jag ekonomi på Högskolan i Kristianstad. Och så jobbar jag med sociala medier. Nu ska jag äta lite snitsel. Tack för nästa fråga. Där kommer den. Jo men alltså, jag mår jättebra idag. Hur mår du och hur mår ni som kollar? Jag hoppas allting är bra med er. Det är liksom lite stressigt nu med skolan. Mycket grejer i skolan, mycket att tänka på. Mycket liksom stress inför sista tentan och inlämningsuppgifter och sådana grejer innan man går på sommarlov. Men det ska bli riktigt skönt med lite vila faktiskt och jobba och så. Men jag tycker jag mår bra. Jag hoppas att ni med mår bra. Vi snurrar till nästa fråga. Nu är det söndag, en bra dag. Det är slutet på helgen, ska svara på fråga. Frågan lyder så här. Hallå, hoppas att det är bra med dig. Och att du mår sjukt bra. Tack så jättemycket, jag mår sjukt bra. Hoppas du också mår jättebra, Daniel. Jag har en väldigt enkel fråga. Vad är din favoriträtt? Min favoriträtt är tacos eller sushi. Det är min favoriträtt. Vilka är era favoriträtter? Let me know. Alltså Nocco, så jävla underbart. Nej, nästa fråga. Vad ska du göra i sommar? Det blir mycket jobb. Det blir mycket njuta av solen. Jag ska till Gotland. Jag ska jobba. Ja, jobba. Det är typ det. Jag ska bara jobba mycket. Vad ska ni göra? Och njuta av livet. Man måste njuta. Någon gång måste man njuta. Njut mer av livet. Det har blivit dags att jag ser ordning för att gå och lägga sig. Klockan är 21. Jag ska gå på toa och borsta tänder och så. Men jag tänkte jag ska svara på de sista frågorna. Nästa fråga är: har du fortfarande tillsammans med din tjej? Nu kommer trumvirveln. Ja! Och vi firar fucking 1 år om typ 2 veckor. Då är jag i Norrköping. Lisa hon tar studenten i år. Och jag och mamma och min polare ska upp och fira hennes student. Och dagen efter hennes student så firar vi 12 månader, alltså 1 år med varandra. Det är helt jävla sjukt. Alltså tiden har gått så snabbt och jag har verkligen haft den bästa liksom tiden i mitt liv. Men det är fan min första tjej och det är liksom... Ja, jag tror det är den sista också. För att, ja, det finns inte ord som beskriver. Vi kör nästa fråga. Trevlig helg, du är bror. För det första, det är du som är bror. Och trevlig helg på det med. Det är ju söndag nu och det är onsdag när ni ser detta. Men hoppas ni hade en underbar helg. Hoppas att ni får en underbar helg. Kommentera här nere vad ni gjorde i helgen. Jag kollade fotboll och bara chillade lite. Mamma kom hem och har varit och opererat sig. Så jag har bara chillat.
Nästa fråga är, vilket är ditt bästa minne? Alltså ett av de bästa minnena måste ju ändå vara när AIK tog SM-guld. Jag var på plats 2018 i Kalmar när AIK säkrade SM-guldet. Det är ett väldigt så bra minne. Jag kan inte stå här och ljuga, va? För att ett jävligt bra minne, det var när Lisa kom in i min live och skrev till mig. Och vi började snappa och jag frågade henne om hon ville ses och hon sa ja. Och sen när vi bestämde när vi skulle ses. Det är ett minne som det förändrade liksom hela mitt liv. Och även när Lisa kom från tåget och gick mot mig. Det med ett av de bästa minnena som jag har. Så nu ska jag borsta tänderna och svara på de 4 sista frågorna. Jag ska fånga en ängel. Vi kör nästa fråga. Varför är du bäst? Alltså, det är väldigt svårt för mig att svara på det. För att jag skulle inte säga att jag är bäst. Men ett stort jävla tack till att du tycker att jag är bäst. Det liksom gör mig generad. Väldigt generad. Och jag kan inte fatta varför du tycker att jag är bäst liksom. Hur kan du ens tycka att jag är bäst? Jag fattar inte. Och som sagt, vill ni ha fler Q&A, gå in och följ mig på Instagram, Lukas Mankel. Gå in och likea den senaste Instagram-videon. Och missa inte länken i min beskrivning. Tyngre, in och köp något fint. Något vackert proteinpulver. Detta är reklam på Tyngre. Och går ni in i länken i min profil så är det en ad-link. Köper ni någonting därigenom så supportar ni mig lite extra och gör det möjligt för mig att hålla på med sociala medier. Det är ni som gör det möjligt. Fattar ni det? Ni är bäst. Vi ska köra nästa fråga. Vilket är, har du några djur? Svaret på den frågan är ja. Som det är nu så har jag en hund som heter Atlas som vi kallar för Lasse. Väldigt fin hund. Lisa har en hund som heter Disa, en liten chihuahua, som vi kallar för Fisen. Jättegullig hund. Hon har också en kanin som heter Fluffen. Jag har haft 2 andra hundar. En som heter Nema, en som heter Aima. Sen har vi haft 2 katter. 3 katter har vi haft faktiskt. Sören, Gaston och Ljungberg. Det är de djuren jag har haft. På tal om Tyngre så ska vi köra den sista frågan. Vilken är dina favoritprodukter från Tyngre? Och jag tänkte så här, finns det något bättre än att visa produkterna än att bara säga det. Så, mina favoritprodukter, det är PVO lemonad. Det är den godaste PVO'n enligt mig. Sen gillar jag Tyngres chokladpudding. Det är färdigblandad chokladpudding som man bara blandar med vatten, lägger i kylen. Sen är det färdigt liksom. När det gäller Vassle så tycker jag deras kladdkaka är den godaste. Och det är liksom den jag liksom go to. Kladdkaka. Det är mina favoritprodukter från Tyngre. Och sen tänkte jag bara liksom ge en liten så tips. Tyngre släppte nyss en ny smak. Päronglass. Krämig päronglass. Oh my god, den var så sjukt god. Gå igenom länken i profilen. Länken i beskrivningen så kan du hitta allt på Tyngre. Allt från vitaminer, protein, PVO, gröt,
kladdkaka, chokladbollar, allt möjligt. Du kan till och med köpa Nocco, du kan köpa barbells, du kan köpa vitaminer. Ja, allting finns på Tyngre och det är länkat i beskrivningen. Handla via länken i beskrivningen och ni supportar mig lite extra och gör det möjligt för mig att fortsätta med sociala medier. Tack att ni har kollat på videon. Glöm inte ni bäst. Jag älskar er. Puss på er. Vi ses nästa onsdag. Ajalla kebab till alla. Puss.